I 4 dagar har det regnat och blåst sjukt mycket här i Strömstad där jag bor. Men nu är det fint väder och klockan är 9 på kvällen. Vilket innebär att vi har max en timme innan det blir kolsvart ute. Och jag tänkte att vi skulle ta den timmen och sticka ut. Det är inte säkert att jag får filmat så sjukt mycket där ute, för det måste ju hända någonting också. Jag måste hitta någon Pokémon eller göra någonting annat ballt liksom. Så att jag vet inte hur mycket vi hinner med på en timme. Men jag vet att i min Pokémon Go-app så har jag 4 eller 5 stycken ägg som är 2 kilometer eller 5 kilometer. Så att de hinner vi i alla fall kläcka idag. Jag tror det, för jag har bara 4 kilometer att cykla. Och utanför mig här så är det en sjö som är ungefär 3,5 kilometer runt den som vi cyklar ett par varv. Då har vi ju lätt kläckt alla de äggen i alla fall. Men oavsett hur mycket vi hinner med där ute så kommer jag i alla fall komma tillbaka till kontoret. För jag har lite saker jag måste göra innan jag åker hem i natt. Jag tänkte också att vi skulle ta och levela upp. För jag är 40 000 ifrån level 23. Och ja, vi får se vad vi hinner med helt enkelt. Men nu tar vi sticker. Jag måste ha med mig min batteribank. Annars blir det verkligen ingenting. Sladd! Tackar, tackar. Telefon. Tackar, tackar. Hej då, vi ses sen. Det är ju ingen där. Jag pratar med kameran. Det är ju ingen som... Jag kommer ju gå tillbaka och låsa sen. Fan också. Men fan, lägger kameran på golvet liksom. Nu är det sjukt bråttom. Åh, 40 minuter kvar. Jag skojar, 55 minuter kvar. Till min givet, till min väska. Så, jag stoppar ner det i den här väskan så länge. Så har jag ett paraply här. Det är helt sjukt. Strömstad är verkligen dött nu på sensommaren. Klockan är strax över 9 på kvällen. Och det är verkligen helt öd här ute. Har ni sett den här zombiefilmen 28 dagar senare? Lite så är Strömstad på kvällen på sensommaren. Tänk om vi lägger på lite trevlig musik här så känns det inte så ödsligt. Strömstaden, det här är Strömstaden. Här, det är här de säger att de här Pokémonsen som är riktigt, riktigt rare dyker upp. Jag har inte sett någon, men jag kom ju nyss i och för sig. Jag ser en stenbumling, den tar vi. Och när jag säger stenbumling så menar jag naturligtvis Geodude. Jättelåg level, inte värt att filma. Jag tror jag sticker vidare faktiskt. Det här är det andra stoppet i Strömstaden. Och här kan man snurra på såna här små rackare som kallas för Pokéstops. Då kan man ju hoppas att man får en ultraboll i dem. Och en ultraboll får man på level 20. Nu fick jag ett ägg. Vilket är nice. Vi ska se vad det är för någonting på ägget. Det är... Oh, det är en 2 kilometer. Då tar vi och kläcker den en gång. Jag tror vi cyklar vidare ner mot stan. Där, ja, det är egentligen alla de flesta Pokéstopsen finns. Så tar vi och ser om vi kan hitta lite Pokémons där. Om inte annat så sticker vi hem, för det börjar redan mörkna helt sjukt. Det gick mycket, mycket, mycket snabbare än vad jag hade tänkt mig. För er som absolut inte har någon aning om vad jag snackar när jag pratar om Pokéstops, hallon, ägg, kläcka ägg. Jag skulle kunna göra typ en sån här Pokémon för nybörjare. Vid det här laget så antar jag att alla de flesta vet vad Pokémon är. Men alla har kanske inte spelat det. Så jag tänkte att vi kanske skulle göra en liten sån video någon gång. Jag kom precis in i ett område där det är 3 stycken Pokémons typ precis bredvid varandra. Jag tänkte att vi skulle ta dem och sen cykla vidare. Naturligtvis kör jag med både lackägg och incense. Kom igen nu då. Så då fick jag ner en. Riktigt dåliga levla faktiskt. Den andra stack. Vi tar den tredje nu då. Så då fick vi den tredje. Nu tar vi och sticker vidare till nästa Pokéstopp. Så jag kom precis till nästa stopp och här är det 1, 2. Det är i alla fall 3 stycken Pokémons på samma ställe. Så jag tänkte att vi skulle ta dem. Sen ta det här stoppet som är här. Och sen fortsätta ner mot stan. Den här har 600 i level. Så ja, där satt den. Ska vi se ifall de andra är kvar då? Nej. De har stuckit. Jo, där är en. Men vet ni vad? Den här skiter jag i. Jag avskyr de här fladdermössen. Oh! 147. Ja, den tyckte vi om. Den tycker vi om. Okej, så den här lilla rackan dök upp precis. Och den här har jag faktiskt inte i min Pokédex. Nu är det jättemörkt ute och jag förstår det. Det är för att klockan börjar bli mycket. Syns jag nu? Jag syns typ ifall jag står så här. Vi ska försöka fånga den här rackan. För jag har inte han sedan innan som sagt. Så vi lägger på hallon. Och jag ska wasta en ultraboll. För jag vill ha den här för att det är jäkligt mycket XP. Och you gotta catch them all. Och där fick vi han, vilket är sjukt, sjukt nice. Och som ni såg förut
så fick jag en Magikarp som var level 147, vilket innebär att den är långt mycket högre än den som jag hade innan, vilket är ett fynd. Plus att jag fick godis för att jag kläckte ägget också. Oh, fy! Såg ni? Ursäkta mig, men såg ni den blixten? Det där är koster öarna. Det som ni inte ser nu, utan ni bara ser att det är moln och blixtar och shit, det är koster öarna. Här gott folk, här är det ett optimalt ställe att ha en timelapse på. Alltså, shit, det där var nog en av de största blixtarna idag. Eller ikväll rättare sagt. Det börjar bli sjukt mörkt här ute nu. Vilket innebär att det är väldigt svårt att filma så att man ser någonting. Förutom sånt. Sånt går bra att se. Jag tänkte att vi tar och beger oss hemåt nu. För nu har vi sjukt mycket saker som vi ska evolva. Och vi har grymt mycket XP att hämta. Det där är helt galet. Men det är helt... Det är sjukt snyggt om inte annat. Jo, ett 5 km ägg kläcks om typ 50 meter. Ja, det står så på appen i alla fall, 50 till 100 meter. Nu kommer den, 5 km som vi alla har väntat på. Om vi har väntat, vad blir det för någonting? Vad blir det? Det blir en blomma! Åh, 621, det var inte illa pinkat. Det ska vi evolva sen, jajamän, det ska vi. Klockan är 10:30 och det är kolsvart ute. Jag står... Ja, men det är faktiskt det. Nej, kanske inte kolsvart. Men det är väldigt, väldigt mörkt i alla fall. Jag står nere i Strömsdalen och det är inte en själ här nere förutom mig. Lite fåglar, syrsor och en fladdermus såg jag. Då menar jag inte fladdermusen i Pokémon Go, utan då menar jag en riktig fladdermus. Nu ska vi ta och bege oss hem. Jag ska bara ta 2 Pokéstops på vägen hem. Och när vi kommer hem så ska vi evolva lite saker. Vi ska levela upp till level 23. Och jag ska berätta om lite saker som jag fick idag. Och jag fick med 10 km ägg förut. Men nu så ska vi be oss... härifrån, för det är lite läskigt här. Okej, så jag kom... Åh nej! Nu öppnar jag ett ägg! Vad blir det? Det blev en råtta! Level 308 blev den. Ja, det... I alla fall, jag kom precis hem och... det blev lite längre än förväntat ute. Vi var ute i 2 timmar, klockan är 11 nu. Tanken var väl att vi skulle vara ute i 1 timme, sedan ta oss tillbaka till kontoret och fixa och trixa och så. Jag tänkte jag skulle ta och göra alla de här tråkiga evolvsen först. Det tänker jag inte ens filma in, för det är så här Weedle, Rattata, Pidgey, såna här jättetråkiga evolvs. Bara för att få XP. Jag är ungefär 20 000 ifrån att levla, så det kommer jag lätt få nu. Sen så tänkte jag ta några av de lite roligare evolvsen. Vi får se vad det blir för någonting. Och sen så tänkte jag gå igenom lite om vad vi har fått idag och hur det ser ut i övrigt och hur mina ägg är och så vidare. Så där, jag har precis blivit klar med att evolva allt småkrafts. Klockan är nu 11:45 och jag, som ni ser här nu, så är jag level 23. Japp, jag dingade. Jag har 21 000 XP av 125 000, vilket innebär att ikväll har jag har fått ungefär 60 000 XP bara ikväll. Det vill säga från klockan 9 till klockan 12, eller 11:45, så det är 3 timmar. Så på 3 timmar har jag fått ungefär 60 000 XP. Jag vet inte om det går så jättesnabbt att levla, men det går i alla fall att levla hyfsat snabbt om man är ganska aktiv. Jag tänkte jag skulle visa er lite utav Pokémonsen som jag har, Pokisarna, som jag skaffade precis nyligen. Dratinin, den är 361, den fick jag på vägen hem förut. Seakingen fick jag precis efter jag hade åkt förbi Strömsdalen och åkt upp på en liten sluttning, och åkt upp på en liten kulle hade jag gjort. Där fick jag den. Sen fick jag en Jynx precis på samma kulle och den var 944. Den Jynxen som jag hade innan var 799, så detta var en ganska bra upgrade. Bellsprouten här på 621, den fick jag i ett ägg. Machop, den här lilla grodan här i alla fall, den säljer vi. Den fick jag förut på stan, så den var helt ny i min Pokédex. Magikarpen här, level, eller nu säger jag level, när det är CP så säger jag level, och det vet ni, eller hur? Level 147 är den här Magikarpen, och den fick jag i ett ägg. Det är den högst levlande Magikarpen jag har, och jag har snart så jag kan evolva till den här blåa ålen, sjömonstret. Vad fan heter den? Den heter Gyarados.
Gyarados. Skitsaksamma, ni vet vad jag menar. Den ska jag snart evolva till. Så fort jag får candy så ska jag evolva. Och nu så börjar det ösregna. Vad skönt att vi fick spelat in lite på stan förut. Den här Omanyte. Vilka jävla namn det är. Den här hittade jag på stan förut. Precis innan vi skulle gå in på bion så hittade jag den här Omanyten. 622, det är ganska bra level, eller? Jag tror det, jag hoppas det. Den här lilla rackan här, den har jag bara 3 godisar av, för jag har bara hittat den här. Jag har inte hittat den innan. Pidgeotto här, level 666. The number of the beast. Den tog jag och evolvade precis nyligen. Onyxen här fick jag i ett 10 kilometers ägg. Jag har en Onyx som är lite högre level faktiskt. Nej, 466 var den som jag hade innan. Och den här var 468. Rhyhornen här på 663. Den fick jag förut idag också. Alla de här har jag fått idag, by the way. Alla de här har jag fått idag. Så att jag har spelat en del tidigare också. Ja, jo, så är det. Den här tigern, eller vargen, nej. Lejontiger-grejen här. Hunden. Skitfin är den. Den fick jag i ett ägg igår. 750 är den. Och det är väl ganska bra, tror jag. Den ska vi evolva så fort vi kan också. Den här Ivin här på 706. Det är den. Kan vi lägga en power-up här nu? Oh, det kan vi göra! Kan jag lägga en power-up till? Jag lägger en power-up till. Ah! Kan vi lägga en power-up till? Nej, det kan vi inte. Oh, trainer level is too low. Jag tänkte vi skulle evolva den här Even idag. Den här behöver vi evolva. Den kan vi evolva nu med en gång. Om jag har tur nu så blir den här den högsta hypnon jag har. Eller så blir det inte det. Vi får se. 1260, det här är inte den högsta hypnon jag har. Men den är kommer på andra plats. Okej, jag vill evolva den här Even här. Till en Vaporeon. För den lär bli galet bra level på den här förhoppningsvis. Men Jag har redan namngett en Eve en gång till Rainer. Så jag är osäker på om jag gör det nu igen. Kommer det bli en Vaporeon då? Eller kommer det bli random? För jag har evolvat till en, som ni ser här, till en Flareon och till en Vaporeon. Men jag har inte döpt någon till Sparky. Så om vi döper en till Sparky först. Vi kan ta den här lite låglevlade Even här. Den, så döper vi den här till Sparky. Den här hade jag inte i Pokédexen, så det här kommer bli bra med levlar. 1270, gud vilken dålig level han blev. Eller hon, den det blev. Oh shit. Jag tänkte vi skulle döpa den här Even nu. Jag ska bara kolla så att jag har ett lackägg kvar. Ja, i 11 minuter har jag det här lackägget. Vi döper den här Even nu. Till Rainer. Och hoppas att det blir en Vaporeon. Rainer. Det är nu det gäller. Om det blir en Vaporeon så är det, finns det en ganska hög chans att det blir en jättefin CP på den här. Att det blir en trevlig level. Och så blir det en Flareon av alla tre olika sorter. Och det var så jättebra att se. Okej, 1817 är ju inte jättedåligt faktiskt. Det är ju den högsta CP:n jag har nu. Okej, ja, men det funkar väl. Jag hade velat haft en Vaporeon där. Den hade säkert blivit så här 2000 i CP ifall vi hade haft tur. Kan vi ta evolva en sån här? Bellsprout, den evolvar vi. Det har vi råd med. Det här kan bli bra också. Vad var den här? 600 plus, va? Sen tror jag vi kan evolva denna ännu en gång. Nej, eller är detta sista evolven förresten? Jag har för mig att den här blir jättelåg sist gången jag evolvar den. 965. Jo, vi kan evolva den igen. Awesome. Det kostar 100. Ah, oh, man. Ja, då får vi spara. Den här sa vi att vi skulle evolva, men är 409 ens bra? Är 409 bra på den här? Finns det inte typ sjukt mycket bättre att få tag på? Nej, vi kör. Vi kör en evolv på den. Ja, det gör vi faktiskt. Jag har inte den här som jag kommer få nu, den har jag inte i Pokédexen, så då får jag bra med XP i alla fall. Det lär ju inte bli så hög level på han dock. Oh! Vad fin du var. Är det en sån här Persian? Eller vad heter de? En Persian. Nej, det här var the final form. Jo, Persian. Persian. Ah, okej. Okay. Det var inte jättehög level. 906. Men jag sparar den i alla fall. Den säljer vi inte. Eller hur? Oh, vad är det här för någonting? Kolla på den lilla rackaren upp till höger där. Den har inte jag fått förut. Den är i närheten här. Ha, ska vi se vad vi har för level. Vi har 28.
28 000 av 125 000 XP. Och vi har 1, 2, 3, 4, 5 stycken 5 kilometers ägg som vi ska kläcka i nästa video. Eller kläcka i, till nästa video. I den här videon så har jag ju faktiskt kläckt sjukt många ägg. Och som sagt, jag har ett 10 kilometers ägg här. Just för att jag vill spara äggen och kläcka typ 5, 6, 10 kilometers ägg på samma gång. Eller 4, vi får se hur lång tid vi orkar samla. Jag tror faktiskt att vi är klara för idag. Vi har fått sjukt mycket XP. 60 000 XP bara ikväll. Eller under dagens gång. Nej, bara ikväll. Ja, så är det faktiskt. Och vi har fått trevliga Pokémons, ganska bra Evolves. En Jolteon, en Flareon, en bra Flareon, eller bra level på den i alla fall. Ja, en del nya Pokémons helt enkelt. Och vi har fått sjukt mycket mer godis till Magikarp eller Magikarp. Och snart kommer vi kunna evolva den. Jag tror att vi tackar för oss idag. Jag vet inte om den här videon blev lite dryg, om den blev för lång. Men vi har fått vara med om Blixtar, vi har fått vara med om bra Pokémons och vi har fått vara med om sjukt trevliga ägg. Gott folk, ni får hjärtligen lämna en fet tumme upp, ni får hjärtligen kommentera, prenumerera och skriv i kommentarerna. Som sagt, det är samma sak som kommentera. Jag tänkte jag skulle ta och klippa den här vloggen nu, men klockan är över 12 och jag är redan helt körd i huvudet. Så jag tänker mörsa in allt material i datorn, sen klipper jag den här imorgon istället. Ja, så får det bli. Gott folk, ta vara på er. Hej då! Jag är lite trött i huvudet faktiskt.